Hej! Så kul det ska bli att komma ut i länet och träffa er alla kommuner ute i Musikcafé-serien igen. Det var ju ett tag sedan sist. Och den här gången så har jag Julia på scen som solist. Det ska bli fantastiskt. Ja, vi har ju skapat en konsert som faktiskt har blivit en hel liten föreställning med kostym och rekvisita. Och där ska ni få följa med in i drömmarnas värld. Och det blir musik av allt från Sibelius till Kurt Weill. Så följ med in i drömmarnas värld. Jag minns en tårna.